Så, mina vänner, välkomna tillbaka ska ni vara. Hoppas att ni har fått lite kaffe och någon kaka. Nu ska vi fortsätta prata om det här med ledarskap. Och ni ska få träffa två personer som ni har både sett och hört många gånger förut. Och som har ägnat sig åt att utöva ledarskap hela sina liv, höll jag på att säga. Ja, nästan. Bredvid mig här har jag välkommen Kristina Jutterström. Tack så mycket. Välkommen. Ja, det gör vi med dig. Kristina, du har varit vd för... Jag säger bara varning. Det här hände förra halkan. Det var, jag tittade vartenda steg jag tog hit idag. Du har varit vd för SVT. Du har också varit chefredaktör för Dagens Nyheter och Expressen. Mycket lång ledarkarriär i mediebranschen. Och Ekot faktiskt. Ja, det ser man. Börja med... Mm. Du, vi ska prata lite grann om ditt ledarskap och hur du ser på det här med att bottna i sig själv som ledare, som vi ju redan har varit inne på. Jag tänkte att vi ska börja med att du ändå får ge din reflektion över den här paradoxen som vi pratade om här innan, som Nils lyfte upp, att det inte alltid räcker då att fatta beslut, utan att det kanske är bättre för handlingens skull att inte fatta några beslut. Har du klurat på det under din ledarskapstid? Det har jag nog, även om man klurar alltid lite till när man får en... teoretiker som berättar om den teorin. Men jag har aldrig tänkt på det här sättet riktigt kring det. Och det, ja, alltså för första så är det ju väldigt nyttigt det här när man får lov att tänka till en gång till. Som jag gissar att alla gjorde när ni lyssnade på honom. Det är nog så att man måste... ha en kombination, tror jag, utav att, för självklart måste du fatta beslut ibland, annars så funkar inte en organisation, det är jag övertygad om, men du kanske inte måste fatta beslut om allting utan handla. Så att det blev min lite enkla slutsats, men jag tror jag kommer gå och klura på det här och jag kommer att tänka, vad har jag varit i för situationer där jag kanske fick någonting att hända utan att fatta beslut. Ja, jag tycker det är lite spännande. Jag ska gå och lura lite också om det är några saker som jag inte ska fatta beslut om framöver. Och då är det ganska bra att börja med det här och tänka, har jag någon tidigare erfarenhet? Har jag gjort det utan att riktigt veta om det? När det händer massor sen efteråt. Du, det här med ledarskap handlar ju också för dig och för alla ledare mycket om mod. Hur ser du på mod i ledarskapstappningen? Ja, jag har ju funderat mycket över detta med vad är mod när man ska vara chef och ledare. Och jag kan väl säga att man har gjort många sådana här ledarskapstest. Och i ett av de här så fick jag bedömningen att jag var en drivkraft med drag av människovän. Det är ni. Drag av människovän. Ja, hur känner man när man får en sån dom? Ja, jag har tänkt sen dess. Det där var på DN-tiden, så måste det ha varit 80-tal eller möjligen början på 90-tal. Ja, det lever i mig fortfarande. Det kan vara svaret. Så, och det är väl det där. Alltså, modet att ta beslut och så här, det ligger ju i det här med att vara drivkraft. Och jag menar, det vet ju jag att jag har. Jag har gått in med lust i mina jobb. Jag har vetat ganska bra vad jag i stort ville nå med mitt ledarskap och chefskapet. Och det är ju liksom det här modet att fatta beslut. Det har inte jag saknat. Men modet har, om man talar om mod, har två sidor. Den andra är ju modet att lyssna. Och det var ju någon som sa just det här att unga människor som går in och söker jobb frågar efter hur kan jag påverka. Och där ligger ju mycket av det här modet att vilja våga lyssna. Och för mig kan jag säga så handlade det ganska länge om att våga lyssna. Därför att jag som då kom in i mediebranschen, där fanns inte ledarutbildning på kartan. Fram till dess att jag själv gjorde ett mentorskapsprojekt för kvinnor på DN. Och då var det 1993 tror jag. Och jag började 77 då som chef.
Och det där gjorde att jag var ganska rädd det här att någon skulle störa ritningen fram mot målet. För du hade bestämt dig för vad du ville göra. Jag visste vad som behövdes göra på Ekot och på DN och så. Och det där gjorde ju att jag stötte också på mycket motstånd. Mm. Alltså att sitta i en ledningsgrupp, dessutom en liten sån som man nu tar DN som exempel i början, och så tänka ut det här ska vi göra och sen gå ut till avdelningen eller natten och säga så här ska vi göra nu. Det blev ju bara, alltså jag kan ju säga att i min bransch så fick man, det var protestlister som satt på väggen utanför mitt rum på centralredaktionen när jag kom på morgonen. Men det där ledde ju så småningom ändå till egentligen riktigt bra i och med 90-talskrisen som blev väldigt tuff för DN. Att jag ändå kände att ja, jag har en väldigt nytta om jag vågar lyssna på kritikerna, inte minst, så blir det bättre. Är det där ett slags, man hör tycker jag många ledare som berättar om att den delen av modet kommer efteråt. Är det liksom en mognadsfråga? Ja, man går in som ung ledare och så har man saker och ting klart för sig och kör på. Och sen kommer man på att det är bättre om man lyssnar också. Alltså jag vet inte om det är så. Nu sitter ju här ett antal av er som är väldigt mycket yngre än vad jag är. Och ni har naturligtvis insett det här redan. När ni går in i jobbet. Men för min del så får jag ju säga att det var klart en mognadsfråga. Och det här som Anna talar om, att liksom bygga på botten är ju det där en del av. Men det tog tid för mig. Mm. Det är ingen tvekan. Men jag brukar säga att hade jag fått lite ledarskapsutbildning och inte minst lära mig alltså lite beteendevetenskap och så tror jag att det hade varit, jag blev så småningom en rätt bra ledare, vågar jag säga idag. Det är också rätt härligt så att man vågar säga det. Men det tog väldigt lång tid, för det var bara genom try and error, kan jag säga. Vad är det för misstag som du minns som du har lärt dig mest på? Alltså jag kan fortsätta med det där exemplet på DN när vi skulle göra om bara sidorna och ha notiser på, som det stod U för utrikes och P för politik, som natten totalt gick av det där. Och det kommer förstöra sidorna och så vidare och så vidare. Så, journalister, jag vet själv. Ja, journalister är inte lätta. Så. Verbala och så vidare. Men det, några sådana projekt gjorde att jag insåg att jag skulle ha naturligtvis en eller två åtminstone ifrån natten som var med i projekten och inte sitta där med ledningsmänniskorna, även om en och annan hade jobbat på natten där förut. Och då, det är två grejer tycker jag man vinner med det. Dels så får man ju bra idéer från de som sen ska göra det. Och det blir ofta bättre än vad man själv har tänkt. Och sen får man ambassadörer ut när det gäller sen att genomföra. Mm. Men du tycker också, vet jag, att det är viktigt att man kan någonting om det området man leder. Det finns ju en diskussion där om man skulle kunna ha ledarskap som yrke men inte vara expert och sådär. Men du tycker att det är viktigt att man har lite koll på verksamheten? Ja, jag tror det. För att liksom få tillit ifrån medarbetare så tror jag att det är nog min övertygelse idag. Det är en nödvändighet. Mm. Alltså jag kan ju säga att när jag gick in, mitt sista jobb var ju som vd på SVT. Och det var en väldigt tuff period, för då skulle hela den här förvandlingen från analog till digital teknik genomföras. Alla fick lov att lära sig nya arbetssätt, yrken försvann, folk sades upp för första gången. Så. Och det där, å andra sidan så fick man en webb, man fick SVT Play, man fick barnkanalen och kunskapskanalen. Så det, men det såg ju inte medarbetarna. Men vi genomförde det där. När man skulle göra det på ett systerföretag där det då var en vd-kollega som aldrig hade varit i branschen, så funkar inte det. Och det slutade då med att den personen lämnade. Mm. Och det är bara ett av många exempel som har fått mig ändå att känna mig rätt övertygad om att kan du hyfsat den bransch du går in i, så funkar det bättre. Men man ska samtidigt kunna det här med att lyfta blicken och ha lite ledarskapskunskap. Och så. Alltså första egentligen tycker jag
med om du ska gå in och ta ett ledarjobb. Och vad det är svårt att inte kunna greja med högerhanden. Alltså. Det tycker jag, jag brukar kalla det för lusten. Alltså gå aldrig in, ta aldrig ett nytt ledarchefsjobb om du inte känner lusten. Sen kan man inte känna lust varenda dag man går till jobbet. Men det är någonting också det här som vi talar om, att det ska finnas inne i dig, lusten. Och sen har du modet. Och sen är det väldigt viktigt att, för att du inte ska snöa in, lyft blicken. Och den som pratade om nu det här att kanske gå på en teater, gå och titta på en serie, läsa böcker. Det där har jag gjort. Jag, ärligt talat har inte jag läst någon ledarskapsbok. Det kanske man ska skämmas för, men för en av mina, jag har jobbat rätt mycket och jobbar som mentor. Och en av mina adepter, han är nu inne på sin andra ledarskapsbok som han skriver. Han är mediebranschen. Och det tror jag de enda två som du har läst. Ledarskapsböcker jag har läst. Men jag har läst mycket annat. Jag har gått mycket på teater. Jag har köpt och tittat på konst och har mitt hem. Kovrat dig på andra sätt. Ja. Ja, vem var det som skickade hem dig då, där när man hamnade i den här att man jobbar för mycket och man skulle behöva gå på teater? Vad har du haft för rådgivare i ditt ledarskap? Mentorer kanske? Ja, jag har inte haft... Jo, jag hade Jan Wallander, var styrelseordförande på DN när jag började. Och han var en väldigt god sån. Mycket god. Alltså, vi hade ju oerhört stark fack bland annat där. Och han lyckades på något sätt få mig så småningom ändå känna att jo, men facket liksom har sin roll och de är för jäkliga. Alltså. Men du har styrelsens uppdrag och så vidare. Mm. Och sen har jag haft Annas företrädare, Barbro Dahlbom Hall, när det var som tuffast på DN då i 90-talskrisen. Och där får jag säga en sak. Hon gav många konkreta råd. Och ett råd hon gav till mig var: du, jag tycker att du ska välja ut, tror inte, 6-8 medarbetare. Hälften som du tror gillar dig, hälften som har svårt för dig. Och så ska du sätta dig med var och en av dem i 2 timmar och prata ditt ledarskap. Aldrig var mitt första svar. Aldrig, du är inte klok. Men så småningom gjorde jag det där, åtminstone med, tror jag, med 4-5. Och det funkade så bra. Alltså människorna kände att de hade fått ett uppdrag utav chefen. Och de hade tänkt konstruktivt nästan rakt igenom. Var det de som du trodde inte gillade dig så mycket som du lärde dig mest av? Eller? Ja. Ja. Så jag tog bland annat fackordföranden. Okej, det var ju klokt. Ja, det var modigt, det tycker jag själv. Så det tycker jag. Det måste man säga. Ja, men han hade också uppfattat det så där som någon slags hedersuppdrag och var inte alls den gamla fackordföranden. Raka rekommendera. Du har ju varit inne på några av, det har ju stormat ganska mycket på olika arbetsplatser där du har varit. Hur har du liksom hanterat det? Vi pratade om bottentunga ledare här som ändå känner att jo, men det här är ändå rätt väg att gå. Jag gissar att du har tvekat och tvivlat mycket, men ändå... Absolut. Vaknat mellan 3 och 4 på morgonen och försökt att lösa problemen. Så småningom lärt man att det gör man inte, utan istället ta en tjock roman liggande vid sängen och så läsa 10 sidor och försöka gå in i det istället, eller i den istället. Och det är väl också så att med åren så gick det där lättare och också kunna se det här som också är väldigt viktigt och som jag inte tänkte i början, att när man är medarbetare ser man på förändringar på ett helt annat sätt än när man är ledare och ledningsgrupp, och försöka att sätta sig in i den andra sidans sätt att se på förändringsuppdragen. En sak som jag, bland såna här punkter som jag brukar köra, som ingen har nämnt här, som jag, om jag får. Och det, jag kallar det för värna. Alltså att värna om de i organisationen som gör basjobbet, som kanske inte är med förändringsgrupperna och förändringsprojekten, men som om inte de får lite plus. Det är ju det här med beröm.
och det behövs otroligt lite uppskattning för vad de gör, så kan du där hitta du ofta, om du inte sköter den där delen, den informella ledaren som ställer till problem. Så det gäller att se dem som också ägnar sig åt basverksamheten och inte bara de här förändrings... Det missade jag på Expressen, eller vi i den ledningsgruppen. Det var inte mitt mest lyckade ledningsprojekt, och det lämnade jag efter 1,5 år. Mm. Och det är också en grej att göra. Känner man där man har gått in i ett jobb och nej, det här är inte min kapacitet, alltså jag klarar inte det här, då ska man säga upp sig. Det gjorde du? Det gjorde jag, och då... När jag kom hem den kvällen, då sträckte jag så här händerna upp i luften och sa, jag är fri. Ja, det ska man också våga göra. Ja. Våga säga upp sig. Ja. Avsluta innan man är färdig. Mm. Du, avslutningsvis, Kristina, om du ska ge, du har gett en massa tankar och tips här, men om du ska ge ditt bästa ledarskapstips för att få medarbetarna och organisationen till konkret handling, vad är det? Ja, alltså det är ju inte att... Idag, förr sa man alltid att man måste förankra sina beslut. Mm. Ja, det är istället, jag tycker, verbet involvera. Alltså involvera människor, och i synnerhet när du har en yngre medarbetarskara. Ha med dem från starten och inte när beslutet är, först när besluten är fattade. Mm. Och sen höj blicken. Mm. Och våga säga upp dig. Ja, våga säga upp dig. Kristina, du återkommer alldeles strax i diskussionen också. Stort tack så länge, Kristina Jutterström.